och så vidare. Alltså, en vinst eller en oavgjord är ju en EM-biljett i princip, men även en förlust. Nu avbryter jag dig därför att nu fortsätter den här presskonferensen, så vi lämnar över igen. Vad känner ni är absolut viktigaste att ta med sig in nu här imorgon för att det inte ska upprepas från andra halvlek där? Nej, men det handlar ju om att vara förberedd på att bara för att det såg ut på ett sätt i en halvlek kommer det inte se ut på samma sätt i nästa halvlek, och på samma sätt måste vi vara förberedda på att de kan starta matchen som de gjorde andra halvlek eller första. Det gäller att vara förberedda på det båda liksom, och ta den fysiska kampen. Det är liksom en sån självklarhet som vi vill göra i varje match, men det kommer bli extra viktigt mot ett Island som verkligen bjuder upp till det. Att inte vika ner oss en tum och att vara flexibla och förberedda för vad det nu är de gör helt enkelt. Jag håller med Magda. Det är ju, alltså Island bygger ju mycket sitt spel på det här fysiska och närkampsspel och vill mycket framåt och får också energi av det. Så för vår del handlar det mycket om man jämför då förra matchen där vi första halvlek där de är väldigt avvaktande kontra deras andra halvlek där de byter helt och blir mer aggressiva och får den här energin av sitt spel på så sätt, och vi är inte riktigt förberedda på det. Så lite som Magda säger, var beredda på alla situationer taktiskt sett som kan hända imorgon och förbereda mentalt på att det kommer bli tufft där ute, och om Island kommer hit och spelar just det spelet, att vi är beredda på det. Caroline, det var ju, vi känner till de långa inkasten som de hade med flera gånger i matchen senast, men det blir också en massa spelavbrott genom det. Hur frustrerande är den här tiden som det ändå tar och det ryckiga spelet som blir? Nej, men det är också en sån grej liksom, som vi måste vara förberedda på. Alltså, nu vet vi om det och det är alltid lätt att vara efterklok. Och just efter den matchen så var det ju, eller under den matchen så långa inkast, mycket spelavbrott och tog mycket tid, och det är också ett sätt för dem att skapa liksom, chanser, och det är en stor chans för dem när de får de här fasta situationerna. Så att vi är väl förberedda på även det, och vi har pratat om det mycket också, att vi ska lägga fokus på det vi kan påverka, och vill de ta tid och så får de göra det. Så får vi spela de minuterna som blir av matchen och göra det bästa utav det. Jane Jonsdotter som kastar långa inkasten sa när jag pratade med henne att de märkte av att det var nog lite irriterade över det där, att det blev skapa oreda, och det är klart att det är någonting som de kommer försöka med igen då. Tror ni de kommer försöka få in lite balans på det sättet? Alltså det är jättesvårt att säga. Som jag sa tidigare så är Island ett lag som bygger väldigt mycket på att få sin energi ut av fasta situationer, fysiska spelet, och det är klart att det märks ju på ett lag som vilket lag som helst som vill spela fotboll och ha den tiden till att göra det också, att det blir frustrerat när de tar så mycket tid av speltiden. Men som sagt, återigen, så för vår del handlar det om att göra det vi ska göra där ute, och det är jobbet som måste till för att vi ska vinna denna matchen. Så för vår del så får ju de hålla på med sitt, och så får vi fokusera på vårat och verkligen utnyttja det till max. Caroline, du har aldrig förlorat en kvalmatch av värde. Du var inte med mot Ukraina. När ni förlorade mot Danmark i något EM-kval så var ni redan klara. Vad betyder det att ha med sig det inför en sån här match? Och sen efteråt så Magda, vad betyder en spelare som Caroline med den bakgrunden för er andra? Ja, alla ni som känner mig vet att jag lägger väldigt lite vikt på det här med statistik och är inte så bra på det heller, utan så tack så hemskt mycket för den informationen. Men alltså för min del så jag tror att sådana grejer spelar ju så
lite roll för att det som spelar roll för mig är vad vi gör där ute som lag. Plus att min erfarenhet och rutin handlar ju mycket om allt det som jag har samlat på mig naturligtvis under årens gång och alla matcher som jag har spelat. Men just det här för att med statistik och att jag inte har varit med och förlorat, det gillar jag inte heller. Så jag försöker att inte tänka på det, utan för min del så är det viktigt att vi går ut där imorgon och gör arbetet och sen om det adderar en match till där jag inte förlorar så är det ju positivt såklart. Nej, men det är karma och sånt på det. Så jag är skrockfull, så tack så hemskt mycket för det. Magda, för dig kanske det betyder något i alla fall att ha en segerkapten. Ja, alltså gud ja. Jag tror inte att det är svårt att förstå, tror jag. Det är lätt att ta det för givet vad en sån erfarenhet, vad det betyder i ett lag. Men jag tror att seger är otroligt uppskattad av alla i hela laget. Och det jag tänker mest på med seger är att det är en sån spelare man vet att när det blåser som mest så står hon upp. Och det är såna spelare man vill ha i sitt lag som när det gäller som mest då kan man lita på seger liksom. Och det känns otroligt skönt att hon leder oss med sitt spelsätt, med sin karaktär, med sin vilja att alltid vara bäst. Tror ni att det betyder något att matchen spelas just här på Gamla Ullevi imorgon? Känner ni er extra starka här? Ja, alltså det här är våran borg och nu kommer Island hit. Vi var hos dem förut, men nu kommer de till oss. Och nu, jag tror att det känns som att det är en otrolig hunger i laget. Att vi vill visa dem att förra matchen var en one-off. Och att vi är otroligt taggade att visa vad vi kan. Och visa att vi kan fokusera på vårt eget spel. Och att vi är förberedda för vad som än händer. Bara för att återvända till det här med de långa inkasten, Magdalena. Vi pratade förra veckan lite grann om att det här kan vara svårare att försvara ibland mot ett långt inkast än mot ett hörna. Vad skulle du säga är det viktigaste på de här långa inkasten som försvarare eller för laget defensivt att åstadkomma? Nej, men det handlar om att komma på plats så snabbt som möjligt. Få ordning på det, komma på plats, vara redo, stå rätt. Vilket med tanke på hur många långa inkast de hade senast så tycker jag faktiskt att vi gör det. Vi står rätt i alla fall. Och det kommer ett mål av det på grund av ett misstag i princip. Så att det handlar om att komma på plats snabbt, vara jäkligt redo, vara jäkligt taggade och vara aggressiva och ta den fighten helt enkelt. Ja, en fråga till Magda. Ni är vana av Hedvig bakom eller Falk och Mosovic som har delat på, kan man nästan säga. Hur påverkar det er i försvaret? Inte så mycket mer än att man snackar ihop sig lite extra inför matcherna och lär känna varandra ännu mer i vad man föredrar, hur man gillar att prata. Det handlar om att liksom connecta på det sättet. Det har varit det enda, men under matchernas gång så kör man ju på som vanligt och försöker diskutera om situationer precis som man gör när man spelar med Hedvig. Så att det har egentligen inte påverkat så mycket. Jag tycker jag spelar för lite med dem för att avgöra det. Så du får fråga någon av deras lagkamrater kanske. Jag frågar Caroline, så hur tycker du att Shishira har agerat framförallt det senaste i Allsvenskan i luftrummet hos er? Jag tycker hon har varit bra. Jag tycker hon har gjort en av sina bästa säsonger. Det är kul att se henne utvecklas till en spelare som vill otroligt mycket och gör det där lilla extra som jag tror behöver krävas för att om man vill bli absolut bäst. Så nej, jag tycker hon har sett bra ut. Så inga konstigheter. En helt annan fråga också till dig, Caroline. Vi brukar prata pengar på de här samlingarna och damer och ojämställda förhållanden. Men om man tittar på din lön som är den senaste på löneriksdagen taxerad inkomst så tjänar du över 1 miljon förra året. Är det bra på att förhandla? Ligger VM-godet? Hur ser du på det? Det är ändå bra för att vara, om jag nu säger det så, en fotbollsspelare. Hur mycket tjänar jag exakt?
1 041 003 kronor. Ja, det är för lite. Jag tycker så, det är ju jättesvårt. Alltså jag sitter här och pratar pengar och löner dagen innan en jätteviktig match. Men alltså vad jag tjänar, det är ju... Jag har ingen aning om hur mycket det är, eftersom där kommer ju in pengar såklart från olika ställen, och hur framgångsrika vi är och hur de räknar, det har jag ingen aning om. Så för min del så finns det inte så mycket att säga om det. Ja, till er båda, känner ni någon press liksom inför att Sverige går ju alltid till mästerskap, och nu är det ändå en sån här avgörande match. Hur mycket press känner ni av? Men det är klart man känner en press. Men det är ju en sån typ av press som vi njuter av att ha. Som vi gillar att ha. Och som vi har levt med sen man kom till damlandslaget, så har det alltid funnits en press för att vi är en toppnation i världen. Så att det är inga konstigheter. Jag tycker att vi har tidigare haft en förmåga att prestera på topp i sådana här matcher när det verkligen gäller. Och jag hoppas att vi kan fortsätta med det. En fråga till er båda igen då. Ni kan ju verkligen jämföra långt bakåt. Hur ser ni på konkurrensen som råder i den trupp som finns nu på olika positioner? Men konkurrens är ju både positivt, och det är klart att det blir lite speciellt så när man ska ta ut laget. Men jag tycker det har alltid funkat väldigt bra i landslaget, för att vi vet att vi är här och ska göra en uppgift tillsammans. Och en bra sammanhållning där vi funkar väldigt bra tillsammans, och vi stöttar varandra oavsett vem det är som spelar och så. Sen så höjer det ju kvaliteten på träning. Vi vet också om att de spelare som startar kontra de spelare som kommer komma in gör alltid en skillnad för vår del. Så att det är väldigt positivt att så många är i bra form. För det krävs ju också, om man ska lyckas tillsammans så ska man ge resultat. Och just när det är sådana här stora viktiga matcher så gynnas vi ju av det såklart. Så det är bara positivt. Om man jämför, är det större konkurrens på många positioner nu än det har varit i vissa lägen tidigare, eller vad ska ni säga? Jag tycker att vi egentligen har väl alltid mer eller mindre på forwardsidan haft många bra forwards. Kanske på Lottas tid egentligen, som hon var väldigt utmärkande. Och sen på backsidan har vi också mycket konkurrens just nu, så att det är svårt att säga om vi har haft det innan, men återigen så är det egentligen bara positivt för oss. Det är många nu som spelar i olika miljöer, alltså i bättre ligor och så det är klart att konkurrensmässigt så ökar ju det också, att folk är i bättre miljöer, så det gynnar ju bara vårt landslag, så det är bara positivt. Ja, nej, jag kan bara instämma. Jag tycker att det är jättekul att se och följa allas utveckling, och det är många, kanske inte superunga men ändå yngre spelare som tar för sig både i ligor och i sina klubblag och här i damlandslaget. Så att jag håller med Seger om att det är bara positivt att det är konkurrens. Det kommer ju att ta oss långt, tror jag. Magda, hur bra tycker du ni är på att spela på resultat? Ni kan ju hamna i ett läge där ni har någon som trycka på liksom, ordentligt, inte pressa vidare på det, eller ett annat scenario att ni behöver kliva fram och ha kanske de fasta situationerna också som är krav. Hur bra är ni på det, tycker du? Nej, men jag tycker att man bara kan blicka tillbaka på till exempel VM där vi spelade senast, där det verkligen gällde, och jag tycker att vi var otroligt bra på det där. Så jag hoppas att vi kan hitta tillbaka till den känslan vi hade under det mästerskapet, och hitta den liksom, där vi verkligen var en homogen grupp. Alla visste vad vi skulle göra, och vi hade ett mål tillsammans. Liksom. Så att, jag tror absolut att det är en av våra styrkor. Då tar vi en sista fråga från Lasse. Jag kan gå vidare lite på det. Hur tror ni att ni kommer agera om det står 0-0 sista kvarten eller sådär, eftersom det är inbördes målskillnad och så? Kommer ni
gå för seger för att säkra en enplats, eller hur gör man avvägningen där? Nej, men det är väl Peter och Magnus som får coacha på bästa möjliga sätt i det läget, liksom, vad vi ska göra. Men vi har sagt att det är otroligt viktigt att vinna matchen, så behöver vi inte fundera på någonting imorgon, utan gå ut där. Jag tror det kommer avgöras jättemycket på vem som vill mest imorgon. För det kommer att bli lika mycket som vi vill till EM, vill ju såklart Island också, så att det kommer att bli kamp. Och jag tror att vi måste vara beredda på att spela det typen av spel också, så att det inte bara blir att Island ska framåt och vi ska spela något finlir, utan vi måste kunna spela allting imorgon, både fysiskt, noga i vårt passningsspel och spela fotboll, men vara med också på det fysiska. Så jag tror den som vill mest imorgon vinner också. Då säger vi tack för idag och fortsätter med de enskilda intervjuerna för rättighetsinnehavarna uppe på läktaren. I och för sig. Så vi rör oss